Hej och välkomna ska ni vara till det djupa samtalet med mig Tobbe Larsson och Conny Andersson. Mm, tack. Eh, idag ska vi tala lite om ett ämne som har rubriken Verkliga konspirationer. Ja. Och det är egentligen ett samlingsnamn för ganska ja, många saker. Mm. Det handlar om spioneri. Det handlar om konspirationsteorier. Mm. Det handlar om desinformation, lögner, det handlar om infiltration, ja massor av saker. Kan du berätta lite, varför är det så viktigt att prata om det här ämnet? Och vad är en konspiration? Det kanske vi ska börja med? Jättebra, jag tänker att definitionen def konspiration öppnar upp också förståelsen kring vad konspiration är. Och varför också ordet konspiration har varit så attackerat. Mm. Eh, konspiration är ju egentligen inget annat än ett brott. Eh, där två personer eller fler konspirerar, alltså planlägger ett brott eh, i hemlighet. Så det är ett väldigt konkret ord, konspiration. Det är alltså ett brottsligt syfte. Eh, och när det, när det blir attackerat så blir människor rädda för att använda ordet konspiration. Och När den blir eh, får tabu, det här ordet, så påverkar våra tankesätt. Ordet påverkar hur vi tänker. Är det som att det blir någon form av betingning? kan man det säga? Det blir betingning, ja. Så fort vi, blir då, eh, kan jag säga, vi börjar undersöka en konspiration eller en brottslig händelse, så blir vi också rädda för att vi ska bli dömda av vår omgivning av att vi är konspirationsteoretiker. Vilket då är en slags nedsättning och förlöjligande. Kan man säga att det är lite som att man använder ordet rasist? Exempelvis. Man stämplar någon. Så är det. Att syftet med att göra den här stämplingen är att folk inte ska lyssna på den som säger det här. Exakt, och det är liksom ett rött kort som trycks upp mot den personen som är nyfiken. Som vill veta sanningen och för att skapa någonting ärligt och gott i vårt samhälle. När vi ser något konspiratoriskt, du ser brottsligt, så, så kommer den ju därmed upplösa det, det brottsliga, det konspiratoriska. För det kan endast pågå när det är dolt. Brott och konspirationer kan endast få finnas när det är dolt. för Det jag har tänkt på lite, det är när jag under de åren som jag har intresserat mig för politik och ja, konspirationsteorier, för det är faktiskt en del utav politiken idag och även historiskt. När jag har presenterat för människor som kanske inte är så insatta som jag är alternativa beskrivningar till saker och ting så har jag ofta stött på en misstänksamhet, en skeptism. Även blivit kallad för konspirationsteoretiker fast jag är verkligen inte betraktar mig som en sån person. Exempelvis alternativa synsätt på Palmemordet, exempelvis Kennedy-mordet. Alternativa synsätt på vad som var de här drivkrafterna bakom att vi sålde så mycket vaccin eh, till så många människor på jorden. Och att det här på något sätt har varit det största hindret för att få människor att faktiskt öppna upp och inse att det finns alternativa förklaringar till eh, olika händelser för Ja. Kan det vara så att det implementeras av människor, grupper och i så fall vilka? Var, var kommer ifrån? Svenska Bok och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och osensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu. Att, att kunna styra människors tankar gör man ju genom ordet och förbjuda vissa ord. Eh, och eh, att skrämma människor eh, i att vara tysta, att vara lydiga, det gör man genom att sätta då etiketterna på människor som konspirationsteoretiker till exempel. Du får inte undersöka det här för då är du konspirationsteoretiker. Du är foliehatt, du är konstig. Du du litar inte på systemet. Mm. Och äm, det här ordet har en stor kraft i sig. En form av svartmålning? men mm. Det är ju egentligen en förbannelse man gör, man skickar en förbannelse på människor. Och genom att det upprepas genom media, som då styrt av samma krafter som vill styra människor, så blir det här en förbannelse, det blir en, um, en etikett som blir instämplad på en människa. Och undermedvetet så påverkar det också omgivningen. Så att man inte vill lyssna på den personen? Man vill inte lyssna på den personen och man tar ifrån den dess värdighet. Så du kan bli helt utslagen i vårt samhälle idag på grund av den enorma kraft de massmediala strukturerna finns idag. Det spelar ingen roll hur mycket rätt du har, hur god du är och vilken bakgrund du har. Du kan på en dag bara bli gälld Slagen utav ordet. Nej, men jag kan ta ett exempel som jag gärna skulle vilja höra dig kommentera. Jag har ju länge misstänkt att, att det finns en koppling mellan extremvänstern, den våldsbejakande extremvänstern, och socialdemokratin. Alltså att antingen socialdemokratin finansierar eller på något sätt hjälper de här grupperna framåt. För att på något sätt Socialdemokraterna ska skydda sig mot oppositionen. Och Det är i så fall i sig själv är ju anmärkningsvärt i ett samhälle som Sverige som utgör sig för att vara en, ett fantastiskt demokratiskt samhälle. Och Det här har jag försökt att ta upp med folk under många år, vanliga människor. och Det där har jag mötts av väldig skeptism. Och nu såg jag en intervju, för inte allt för länge sedan, med Alexander Bengtsson, som jag var, han var vice vd för tidskriften Expo. Och han blev intervjuad då av Christian Petersson. Och I den här intervjun så, så säger Alexander Bengtsson då att Socialdemokraterna är den huvudsakliga finansiären av de här grupperna. Via olika föreningar och sånt. Och nu får man liksom svart på vitt att en sån tung person, han är ju inte det längre, Man har ju varit det Expo som har sett liksom från insidan. Att det faktiskt är så att det finns en koppling mellan extremvänstern och Socialdemokraterna. Men det här såg jag då för 20 år sedan. När jag var aktiv i Sverigedemokraterna ute i Haninge kommun. Där hette Haninges socialdemokratiska kommunalråd Staffan Holmberg. Han var då högsta hönset. Och vi blev ju då utsatta för våld och attacker av alla möjliga slag. Jag fick min bil och ja, det, var, det var fruktansvärt. Misshandlad, grovt misshandlad. Och det här kunde vi koppla till en förening då, ute i Haninge som hette Levande zon. Som fick kommunbidrag. De hade, var i någonting som hette Gula Villa. Där hade vi en kille som jobbade inom kommunen. Han hette Ralf. Eh, vet inte om han lever idag, eh, kanske han gör. Men oavsett så Han såg att all den här verksamheten som då bedrevs mot oss, flygblad som tillverkades och, och de här människorna som begick de här handlingarna, de var finansierade av Socialdemokraterna i Haninge kommun. Mm. Och här såg jag den kopplingen redan då. Och jag har ett otal exempel och se den här kopplingen emellan. Men under alla år så har man blivit bemött av att man är konspirationsteoretiker. Och, ja. och, och det, det känns som att det, det spelar ingen roll vilka argument man kommer med. Nej. Kommer det fortsätta vara så här? Det är det jag har tänkt på. Ja. Kommer det fortsätta vara så här? Alltså Så länge vi är omedvetna så kommer det fortsätta. För att eh, den som då myntar och genomför den här ah, masspsykotiska mm. eh, operationen att sätta etiketten konspirationsteoretiker. Mm. de tjänar ju på detta. Och de eh, så länge de är inte avslöjade, så kommer också det här fortsätta. Så det handlar bara om medvetenhet. och Du tror det är ju en stor del utav medvetanderörelsen i Sverige. Att öka mm. människors medvetenhet. och de här människorna som, som jobbar i mörkret, i det dolda, de är ju livrädda för att det här sanningen ska komma fram. Mm. För sanningen avslöjar ju det kriminella, det, det korrupta, det konspiratoriska. Så egentligen är det så enkelt, men det är inte lätt. Det enkla är att öka medvetenheten, så upplöses allt sådant här. Så då all... ligger det väldigt mycket i begreppet sanningen ska göra det fria? Jajamän. Mm. Det sa Jesus återkommande mm. hela tiden. Jag tänkte på det för att du nämnde det sist. Du nämnde också att eh, brottet på något sätt upphör när man tar fram det ljuset, var det det du Jajamän. Inga brott kan vara pågående och verksamma så länge det är synligt. Brott måste kunna eh, få verka i det dolda. Mm. Så det är jättelätt att vara brottsförebyggare. Det är att observera, vara medveten och se. Så, så fort det är dolt, ja då, då hittar du det här det korrupta, du hittar det brottsliga och du hittar det konspiratoriska. För det kan bara verka i mörkret, i det osynliga, i det dolda. Så bara att de här grupperna finns tyder på att det finns ett behov av att använda de här krafterna för att tillskaffa sig makt. För att de kan inte göra det på annat sätt. Men är det inte också ett bevis för att de inte har sanningen på sin sida? Ja visst, visst är det så. Är det? Ja, För att om de har sanningen, om de har en, en autentisk folkligt stöd så behöver man ju inte hålla på med subversiv verksamhet. Nej, exakt, man behöver inte det. Så alltså så finns det en bara... Men, ja. men jag, jag har tänkt på en annan sak. Alltså, på något sätt känns det som det här, det de håller på med, de där då som styr, vilka det nu är. Jag, jag tror att jag har en ganska klar bild utav vilka det är. Men kallar dem för finanseliten. De håller på med fulmetoder. Skulle vi kunna ha det här samlade namnet? Det är konspirationer, lögner, smutskastningskampanjer, svartmålningskampanjer, tabubeläggning. All, allt möjligt. Och jag har tänkt så här. har det alltid varit så här? Kommer det alltid vara så här? Eller kan vi skapa ett samhälle där vi faktiskt är ärliga, där vi är autentiska, där vi inte håller på med fulmetoder. Går det att skapa? Har vi någonsin haft det någon gång? Det är paradis. paradis. Jag tror att min övertygelse är att vi är på väg till paradiset. Vi alla har en strävan av att leva i goda relationer, i lojalitet, i kärlek, i förtroende med varandra. Och Då uppstår nämligen ett paradis. Det andra är ju ett helvete, där vi hela tiden försöker nära oss på andras elände. Att slå ut varandra, att kriga. Så jag ser att transformationen pågår nu genom historien av, av tusen, 2000 år av transformation. Från det mörka, sataniska, till det gudomliga paradiset. Så du tycker att det går i rätt riktning? Det går i till. rätt Du tillhör inte de här negativa Uh, människorna som menar på att vi, vi går emot det mörka. Nej, ja, uh, vi, vi går på, så, på sätt och vis mot det mörka för att vi avslöjar mörkret nu. Nu ser vi mer än någonsin, uh, 2023, hur mycket mörker det finns. Men det är för att ljuset, medvetenheten, har ja, ökat vi, så vi mycket. Vi ser mer av det. Mm. Mm. Och i och med att vi ser det, då upplevs det som mer. Yeah. Men det har alltid funnits där. Oh, yeah. Men samtidigt blir vi också av med det. Yeah. Mm. För Det upplöses i medvetenheten. För när du är medveten då kan du inte acceptera det onda som pågår. Ta, ta till exempel som pedofili, som är en samhällskatastrof här i Sverige. Mm. När vi ser det så blir vi upprörda då upplöses pedofilin direkt vid en medvetenhet. Det är därför den är subversiv. Den är ju eh, dold, konspiratorisk, eh, själva pedofilin. För pedofilin kan bara finnas om det är dolt. Så det är egentligen samma mekanismer som vi ser här. Jag, jag tänker på en annan sak. Jag, jag hoppar lite. Det här är ett stort ämne och, och det finns, vi hinner inte ta upp allt naturligtvis. Men, eh, extremvänstern är ju framförallt de som har stått för det politiska våldet de, de senaste 20, 20 åren i Sverige, som, som jag ser det. Och det där har man ju upplevt själv. Och, eh, politiskt våld ska inte höra hemma i en demokrati. Vi ska inte behöva vara rädda för att uttrycka våra åsikter. Många som har fått sina bilar upprända och blivit misshandlade, fått hembesök i sina hem. Jag tycker att jag har sett att det minskar minskat lite senaste tiden och det finns anledningar till det. Men det, man ser ju tydligt en koppling till socialdemokratin. Och, och, om inte annat så ser man att de blundar när de här människorna begår de här bestialiska handlingarna. Däremot om någon från vår sida, om man ska säga så, frihets rörelsen gör någonting, då är man där direkt. Och med, med hela rättsapparaten och med hela så att säga, sin, sin kraft för att slå ner. Eh, men, men hur långt kan den här ohederligheten pågå från deras sida? För det blir ju tyckleri att de går ut och låtsas som att titta, vi, är, vi är mot våld, vi är för tolerans, vi är för alla människors lika värde. Vi är för ett samhälle där vi har yttrandefrihet. Men samtidigt ser vi att bakom kulisserna så är det där bara det där är just bara en kuliss för att de är emot allt det här. Så hur, hur länge tror du att det som pågår idag kan pågå innan de tappar masken inför tillräckligt många och folk förstår att det där är bara är För det har vi ju sett i en del nationer, ja, att de har tappat masken och folk säger Lite Kanada tycker jag att jag, jag ser det. Folk börjar förstå att han är mm. en lakej för World Economic Forum. När han, till och med när hans bror går ut. Absolut. Hur lång tid kommer det ta i Sverige? Det, det kommer pågå så länge som det är eh, ekonomiskt eh, och eh, utifrån ett maktperspektiv lönsamt för dem. Så länge det, det, det lönar sig att hålla på med de här konspiratoriska eh, liksom operationerna så kommer det fortsätta. Och så länge som vi, folket, we the people, är rädda, omedvetna och tillåter det här. För säger vi inte nej så har vi sagt ja. Så det kommer pågå så länge som våran medvetandenivå och vår modmoral kommer tillåta detta. Så det, jag, jag ser ju att idag vi har långt att gå här i Sverige för att öka vår moral och öka vår eh, kan säga, mod och civilkurage. Och medvetande. Och medvetande, också. absolut. Vi har en bra Men har det inte skett ändå en absolut. eskalering här på slutet? Att utvecklingen har gått lite liksom så här mm. och nu plötsligt så känner man att det går fort nu? Jajamän, det går jättefort. Och jag tror att mycket om det här med vaccinerna kommer att hjälpa folks medvetande enormt mycket. Och mycket annat som, som kommer. Det behövs konkreta saker som händer för att öka medvetandet. Ja, och lidande. Jag ser att, lidande, tyvärr. När, tyvärr så är människor så djupt fasta i, i en Stockholmssyndrom. Där makten är, har, har blivit den här bankrånaren, gärningsmannen. Där människor sitter i gisslan och försvarar den här gärningsmannen. För att, för att, för att få nåd av den här gärningsmannen att inte bli angripen. Så den här situationen här, Stockholmssyndromet som vi svenskar har blivit utsatta för under 100-200 år, 200 år, det är det, det, det som behöver upplösas genom medvetenhet och mod. Om och, och, eh... och, och man går in eh, lite mer i detalj idag. det här är ju ett stort ämne, men om, om vi tar upp ämnet infiltration och infiltratörer. Jag känner ju till ett antal infiltratörer som har avslöjats, som har infiltrerat den här frihetsrörelsen och som egentligen har varit utsända av våra motståndare. Men jag kommer inte hänga ut dem så här. Men, och jag känner också till välkända utländska exempel. Vi har Kim Philby och Cambridge Four, Personer som dessutom hamnade högt upp i, i, i den engelska underrättelsetjänsten. Men vi har även svenska exempel på spioner och infiltratörer. Vi har Stig Bergling, Stig Wennerström. Och vi har folk som har infiltrerat de här olika rörelserna. Det kan vara miljörörelser, nationella rörelser, frihetsrörelser. Och som sen har visat sig jobbat för makten. Men min fråga till dig är, hur vanligt tror du idag att det är att det finns infiltratörer bland oss som är med hos oss för att samla information, för att sprida rykten, skapa konflikter och förstöra helt enkelt våra möjligheter att lyfta fram sanningen. Yeah. Hur tror du vanligt tror du att det är idag? Jag tror att det är mycket, mycket vanligare än vad vi tror. För vi, vi vill inte ens se möjligheten, eller risken, hur man nu man vill formulera det, att det kan finnas människor som faktiskt går bakom ryggen på som ljuger och manipulerar och eh, som är olojala. Vi vill inte se det. Det, det är för smärtsamt för oss. Och, eh, alla de här intresseorganisationer som byggs upp i vårt samhälle idag, det är ju makt eh, att kunna styra de här eh, grupperingarna, för det styr också människor. Eh, bildningsförbund, eh, olika former av fritids och friluftsorganisationer, hjälporganisationer. Mycket av de här stöds, stöds av statliga eh, medel. Och genom att de, de frivilliga organisationerna stöds av statliga medel så finns det en politisk agenda bakom det hela också. Och då kan man också styra människor. F fackförbund ser också, är en del av den här infiltrationen i samhället. Där, där man tidigt blev infiltrerade ifrån den djupa staten. Mm. Och vi ser idag, bara konstatera, så lite strejker vi har haft i Sverige. Mm. Jo, för att det styrs utav samma makt, kraft, som vill ha en totalitär kontroll över Sverige. Mm. Mm. Och det är en konspiration, alltså det är en brott. Det, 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 det liknar lite de här kriminella gängens sätt att organisera sig som man ser i filmer. Det är hemligt, det är dolt och de har olika lakejer överallt som styr hur, hur, vad man får göra och inte göra. Fast det här är brottslingar, fast på en annan nivå, som många inte ens ser som brottslingar. Precis. Och varför är det dolt? Jo, för det är brottsligt. För de skulle aldrig få kommit eh, ut och kunna påverka så här mycket om de inte varit dolda, det vill säga brottsliga. Jag, jag, jag vill ta ett, ett exempel, jag måste läsa lite innan till här då. Eh, Samhällsnytt gjorde ett avslöjande 2018. Jag tror det var 2016. Det står 2018 här i alla fall. De avslöjade en grupp bestående av makthavare, journalister och opinionsbildare som sedan 2015 hade arbetat i hemlighet för att påverka debattklimatet i Sverige och stämpla all samhällskritik som Rysslands propaganda. Och gruppen hade inriktat sig på att angripa yttrandefriheten och var bland de första i Sverige med att lansera begreppet fake news genom riktade kampanjer. Och nu kommer det intressanta. Och jag läser nu vad jag hittar på Metapedia, Wikipedia och det, det, ni kan hitta det här hos Samhällsnyttan naturligtvis. Det här, drivande i det här nätverket var bland annat en kille som heter Mattias Wåg som var med och startade AFA enligt egen uppgift. Uh, och, uh, han jobbar numera på Aftonbladet. Uh, uh, och en ledarskribent som heter uh, Patrik Oksanen. Som, som uh, jobbat i Centerpartiet då, som ledarskribent. Och även Martin Krag chefen för Rysslandsprogrammet vid Utrikespolitiska institutet. Uh, men också höga företrädare för Sida och uh, även Researchgruppens Martin Fredriksson. En kille som jobbade med Aschberg och startade researchgruppen och också kommer från AFA och nu öppet gått ut och sagt själv att han har jobbat för Säkerhetspolisen och varit informatör under, tror jag, sju års tid. Det var i olika perioder. Den här gruppen har alltså hållit på och försökt att påverka opinionen genom att stämpla samhällskritiker som att det är Rysslands propaganda. Och då vill jag Innan jag ställer frågan till dig, berätta en sak som hände i samband med att vi hade vår första eller andra bokmässa. Då ringde den här en av de här personerna, Patrik Oksanen, upp till en av våra pers personer som skulle besöka bokmässan. Och sa att du kan ju inte vara med på bokmässan. Du vet väl att Vavra Sok är med där och han är Rysslands spion. Samma person som har varit med i den här gruppen som har avslöjats som att just stämpla folk eller samhällskritik som propaganda. Vad har du att säga om det här? Ja. Tror du att det här är en, en ensam företeelse eller är det här spritt? Vi ser ju att metod, metoden, metodiken, modus operandi som man kallar det, mm. det är ju återigen att använda ordet som ett sätt att angripa och styra människors tankar och känslor. Och genom att man då kan Massivt sätta en etikett på människor som Rysslands spion eller Rysslands källor eller någonting sådant. Det är ju samma sak som att säga att någon är konspirationsteoretiker eller någonting annat. Och den här makten eh, kan ju bara ges till dem om vi tillåter det. Mm. Men vi kan se, det samma modus operandi, i samband till exempel med John F.K.-mordet, Mm. När, när människor iakttar händelsen när John F Kennedy blir skjuten och man ser med egna ögon att kulorna kommer från olika håll. Hur ser Man det? Man ser huvudet åker bakåt istället för framåt. För, första skottet? eller? Det var ju flera skott. Det var flera skott, ja precis. Och eh, Den, eh, den, den liksom offentliga eh, utredningen då, genom FBI säger då att, han, att det var Oswald som sköt honom bakifrån. Ja, då skulle huvudet ha åkt framåt? Exakt. Så. Ja. Och när vi litar på våra ögon så kan vi också börja ifrågasätta vad som andra påstår. Om allt mer människor börjar ifrågasätta den offentliga slutsatsen och säger så att det där är ju inte skjuten framifrån bakifrån utan det är ju Men är det verkligen realistiskt att tro det? För jag tänker, en grupp av 100% människor kommer inte alltid vara så på något sätt att det kanske är högst 20% som ifrågasätter, resten 80%, så de är. följer flocken. Så de följer sina ledare ja. nästan över stupet. Så eller? Är det. Så är det. Och men, men i den här situationen när människor börjar se att eh, kulorna kommer från ett annat håll så eh, växer ju människor i sin medvetenhet. Och då gick ju CIA ut med en, en psykologisk operation där man kunde styra ett antal tidningar med att peka ut de som inte tror på den offentliga eh, slutsatsen som konspirationsteorin. Så det var där hela begreppet myntades? Då, eller? I samband med Kennedymordet? Ja. Man hängde ut personer, kallade dem för konspirationsteoretiker? Man karaktärsmördade människor. Har alltså, du är en sån här konspirationsteoretiker? Det vill säga att du var inte trovärdig. Så genom att de massivt kunde styra då medierna på att etik sätta etiketter på människor så började eh, man kunna skrämma människor till tystnad och lydnad. Och det här sitter kvar. Men om vi backar bandet lite. Jag tänker lite så här att eh, det finns någon sån här idealistisk drömbild av att vi ska informera alla människor, så en dag vaknar alla upp. Jag, jag tror ju inte på det. Utan jag tror att det kanske på sin höjd är 10-20% av folket som vill, orkar, vågar sätta sig in i sanningen. Uh, resten, 80%, de, de, de bryr sig inte eller så följer de makten. Det är bekvämast, det är lugnast uh, och på alla sätt bättre ekonomiskt kanske. Uh, men det kanske räcker med att 10-20% vaknar upp om de är tillräckligt högljudda för att man ska få flocken att börja gå i en annan riktning. Håller du med om den bilden eller har du en annan bild? Ja, jag håller med om den bilden. Ja. Det finns ett antal procent i, i befolkningen som är vaccinerade mot äh, förtryck, mm. mot lögner. För, för de har så stark äh, integritet. De litar på sin känsla och sin moral. Mm. Och de människorna, det går liksom inte att, att förtrycka dem, utan det blir bara tvärtom. De blir bara mer och mer motiverade. I att Blir de förtryckta, då vet de att nu har jag någonting på spåret. Och, och de, den här procenten eh, hängivna sanningssökare, de kan inspirera människor i den stora flocken av befolkning i att söka sanningen. Men det måste vara tillgång. För tyvärr är det så att, jag själv har varit med på flera föreläsningar där jag föreläst om sanning, hur viktig den är. Och jag får ibland frågan, men varför ska vi veta sanning? Till vilken nytta? För det de säger egentligen, det är att sanningen kostar. Om de ska då leva i sanning, då innebär det med att det finns fördelar de inte får. För den som styr är... Det är lite för läskigt. Ja, ja, men. De, för du, du har så rätt. Mm. Det är faktiskt det de egentligen säger. Mm. Det är läskigt. Då är de, jag tror inte de tänker riktigt på vad de säger. Mm, men det de säger är att jag väljer den sidan som, där jag tjänar mest. Exakt, egennyttan. Ja. Egen yeah. Och det är det som är... Det är två som, få som drivs av idealism, av, av, av moral, av etik. Och det där tycker jag också, och jag tror vi har varit inne på det, vad som skiljer en, en sann bra ledare från en inte bra ledare, det finns många andra egenskaper också, men en sak som jag tycker är jätteviktig, det är att man väljer moralen, etiken, värderingarna som man står för framför de egoistiska motiven, när de två intressena liksom, träffas. Så är det. Ja. Och Det är så egentligen vårt samhälle är byggt. För vårt samhälle är byggt på kristen värdering. Mm. Grundlagen är byggt på Guds ord av moral, ja. av kärlek, av det fria perspektivet. Så grundlagen är styrd av Gud, det är därför vi har ett kors i vår svenska flagga. Så vi är ett land under Gud, det vill säga ett moraliskt land. Just. Ja. Och när vi bryter moralen, då blir, då blir lagen farlig, mm. för lagen är moraliserande. Att, att egentligen så behöver vi inte göra annat än att just återgå till vår moral, till vår, eh, till vår eh, sanning och vår medvetenhet. Så har vi ett, ett, ett gott samhälle. Det är hur vi använder oss av det som är så farligt. Mm. Ja, Det här är, det här är spännande du och det går att prata hur mycket som helst om det. Men vi går vidare i ämnet. Och jag ska säga så här att På något sätt så är det så att alla vill vi nog, eller de flesta av oss vill åtminstone teoretiskt sett men vill ju på något sätt leva i ett samhälle där vi är ärliga. Vi är uppriktiga mot varandra. Vi är sanna. Inte bara mot oss själva utan mot andra. Det är härligt att leva i ett sådant samhälle. Där vi kan lämna Dörren öppen, bildörren öppen, där vi kan lita på våra medmänniskor. Yeah. Där lögnen på något sätt är död. Yeah. Men bra, bra. det där är ju lite av en utopi. Men det innebär inte att det är omöjligt att inte komma ganska långt på vägen mot den här utopin. Och jag vill nog påstå att Sverige har varit ett fantastiskt land i det avseendet. För på många sätt var Sverige på 50-talet och jag säger inte till hundra procent, det skulle jag inte alls påstå. Men på många sätt var vi ett ganska hedligt land. Vi litade på varandra i stor utsträckning och folk var ganska solidariska. och så och så vidare och så vidare. Det vi idag ser i andra länder, som vi hade då, har vi inte längre. Men jag, jag tror på något sätt att den här eh, utvecklingen vi ser idag den vill nog ingen ha. Folk vill inte ha det här samhället. Men det krävs något radikalt för att på något sätt ändra vårt samhälle. Och det är nog smärtan i att leva i det här samhället. Det måste bli tillräckligt fattigt, tillräckligt mycket brott, tillräckligt mycket våldtäkter, tillräckligt mycket lidande, fattigdom och allt vad det nu är för att människor på något sätt i lidandet ska börja i sina sinnen önska någonting bättre. Lite som människor som håller på med droger eller knark eller vad det än är. De måste nå botten. För där i botten någonstans så tar de sig ibland, inte alltid, en funderare och funderar på vill jag leva så här resten av mitt liv. Ja. Och då kommer kraften fram. Offerviljan, mm. mentaliteten att jag vill vara med och bli en krigare för frihet. Och vi ser sådana här krigare, du är en sån krigare, jag är en frihetskrigare. Vi har Pierre Tindefjäll och en mängd, vi har fått krigare. Men fortfarande så sitter de flesta stilla och funderar på någon, någon, någon måste ju fixa det här. Och då kommer jag till frågan, vem är någon som alla pratar om? Vem är någon? Kan du se vilka det är? Alltså, vilka är det där ute som är någon? Mm. Är det speciella människor? Vad, vad, är, vad kännetecknar de människorna? Morgondagens frihetskrigare. Mm. Hur ser de ut? Jättebra fråga. och Det måste komma inifrån oss själva. För att Så länge vi har en stor omedveten massa av människor som inte vill ha sanning, för det, för det är inte lönsamt för dem då blir de också, våra bröder och systrar där, de blir våra fiender. För de, de blir rädda att bli av med sina egennyttiga förmåner. När vi kommer här med vår sanning och berättar om att hur, hur korrupt vårt samhälle är, hur mycket lögner, hur mycket manipulation, hur mycket infiltration det finns. Så blir de rädda, för att, oh, nu nej, nu tappar jag min, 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 min välfärd som är uppbyggd på lögn. Mm. Så, där har vi den stora jag, utmaningen, det är att väcka människor. Men de måste också vilja, för det bygger på fri vilja som du säger här också. Det. Och jag tycker det är så bra du säger så att lögnen, det ger död. Det gör verkligen. Lögnen, den bryter sönder hela vårt samhälle. Den bryter sönder vår moral och vår livsglädje. Långsamt. Det är, är förruttnelse. Och vi måste ta tillbaka de här värden som är på riktigt. Och det gör vi i varje möte. Mm. Där, där vi säger så här: ljög du nu? Eh, Nej, jag ändrar. mig. Nej, men du ljög. Mm. Alltså att vi möter i varje situation, arbetet, i butiken eller på mm. gatan, i familjemiddagen. Nu ljög du. Mm. Att man konfronterar och säger såhär, jag vill inte leva i lugn, Jag tror inte på lugn, jag tror på sanningen. Där vi kan börja. Det måste komma från den enskilda människan och det kommer ta tid. Men gör vi inte det så kommer det bara kosta. Men, men det här är ju... Jag håller med dig om det du säger. Eh, analysen. Frågan är lösningen. Mm. Jag, jag har ju haft eh, tidigare en, en sån här film som har handlat om Alex Carell. En, en kille som var läkare och skrev en bok som heter Den okända människan. Där tar han upp problematiken kring att vårt system Eh, nej, människan i systemet, med systemet också, mm. men framförallt människan deinereras. Yeah. Blir sämre och sämre och sämre, både själsligen, kroppsligen, andligen på alla sätt och vis. Och han frågar sig, hur gör vi för att göra människan bättre och helare? Yeah. Jag tycker människan blir sämre och sämre. Han växer inte längre. Han, blir inte, han strävar inte ens idag efter att bli det bästa av sig själv, utan mä många människor använder medel av olika slag, droger, äter fel, rör sig inte tillräckligt. Och de, blir, de blir bara vrak, yeah. som skal som går omkring. Yeah. Och han menar på att... Han skrev den här boken i början av 1900-talet. Wow. Så att Det här har man varit medveten om länge, denireringen av människan. Och han menar på att historiskt sett så har olika typer av ordenssällskap, riddarordnar, munkordnar Sällskap som har slutit sig samman och skapat samhällen i samhället och levt ganska asketiskt på något sätt har hjälpt till att skapa en ny riktning. De har skapat något friskt i något ruttet. För det går ju inte att skapa något friskt om du sätter det i rutten jord. Men om du försöker skapa en liten jordplätt där jorden är eh, frisk, då kan du också få en frisk planta. Men hur skulle det konkret, det här låter ju vackert och det är väldigt teoretiskt. Mm. Hur skulle det konkret sett kunna se ut i vårt samhälle idag? Är det att vi bygger små samhällen tillsammans, likasinnade? Eller hur, hur skulle det konkret kunna se ut? Alltså jag ser bara att det finns bara en enda väg mm. och det är medvetenhet. Och den medvetenheten kommer från Gud. Så länge, ju ju längre vi, vi, vi skapar en, en, en distans till Gud, ju mer rutten blir vi. Det kommer bort från Gud och till Satan, till den degenerering, till den eh, förstörelse av mänskliga relationer och om egna värden. Man behöver komma tillbaka till Gud igen. Och Som jag sa tidigare, här med vår hela författning, grundlag bygger på Guds ord. Och Det är det som ger mening, att skapa tillsammans ett, ett liv i ett paradis. Där vi kan lita på varandra. Där kärlek, eh, lojalitet, eh, glädje, sanning, frihet är, är, är de kärnvärden som växer i människan. Så vi, vi behöver ta, ta tillbaka Gud i våra liv. Och Det är så enkelt egentligen. Och jag menar för 2000 år sedan så kom Jesus till jorden för att rädda oss mot det här sataniska, destruktiva degenereringen som var på jorden. Då i eh, det forna Babylon, där man liksom offrar barn, pedofili, och liksom drack blod och massa vidrigheter. Jesus kom till den platsen i form av Gud för att visa dem att det finns en annan väg. Det finns ett gudsrike där man kan skapa liksom paradiset igen. Det var för 2000 år sedan. Och det här, det kristna, alltså Jesus budskap har ju i 2000 år verkat över hela jorden och det är den största religionen på jorden. Så där, alltså vi, måste, vi måste bli berörda i vårt hjärta. och Vad Jesus sa det var kärlek. Älska dina, dina medmänniskor. Älska Gud. Det handlar om kärleken. och Det handlar inte om att vara mesig, utan det här handlar om att stå upp för kärleken. och Tittar man på Jesus, man mördade Jesus. Alla apostlarna, alla lärjungar mördades, torterades, jagades. Varför? Jo, för att de stod upp för kärleken, sanningen, friheten. Så det är farliga grejer att hålla på med, men det är, det är värt att dö för. Det är intressant. Jag är ju inte kristen. Jag är inte troende alls. Det kanske blir, men det hade inte varit fel att tro på Gud. Absolut inte. Men jag kan ändå se, efter det du har berättat, och andra också som tror, att det är en berättelse som, som till, till vissa delar kan inspirera oss att gå i rätt riktning. Det finns eh, ideal, det finns eh, levnadssätt, mm. eh, beteenden, dygder som man lyfter fram som vi skulle behöva mer av idag och som vi har väldigt lite av. Eh, och, eh, sen tycker jag ju tyvärr, nu kommer vi in på ett sidospår, med att kyrkan har på något sätt förlorat riktning på många sätt och det vet jag att det håller du håller med om också. Men jag vill, jag vill hoppa tillbaka eh, lite in på det här med konspirationer. Mm. Eh, och då tänker jag, vi har ju, vi har ju då några kända svenska eh, spioner. Eh, och jag tänker jag nämner två. Stig Bergling, mm. kanske den kändaste. Som avslöjade massor utav viktig information för ryssarna. Han var ju, jobbade inom Säpo, han var polis från början. Var, låg faktiskt på kustjägarskolan på k 1 Vaxholm 1957. Och sen hade vi Stig Wennerström som var överste tror jag inom flygvapnet. Eh, och han var ju också spion för ryssarna. Eh, de här personerna avslöjade mycket viktig information som, som skadade Sverige mycket. Framförallt Stig Berling väldigt mycket. Och våra bergrum de låg och så vidare. Men nu kommer vi till, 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 till frågan. När man avslöjar en sån här person som gör någonting sånt här mot sitt eget folk, sitt eget land, så tror jag en av de viktigaste sakerna, det är hur man agerar utifrån samhällets, statens sida, när man straffar en sån här person. Och jag kan se idag att många människor som gör saker som är rent frädiska mot Sverige och mot det här folket, de behandlas inte som förrädare. De behandlas tyvärr ibland som hjältar. Vi ser alltså personer som öppet är våldsverkare, öppet är kommunister. Jag menar, kommunismen är ju en fruktansvärd ideologi som har tagit ihjäl mer människor än någon ideologi på jorden. Om man lyfter fram de här personerna, de sitter ibland i etablissemanget, de blir klappade och skyddade och, och belönade. De kan vara skådespelare. De kan vara kändisar på olika sätt och vis. Då är det på något sätt som att man skickar ut en signal till alla människor. Att det här är okej. Okay. Det är lite som en förälder. Man måste bestraffa det som är dåligt. Det innebär inte att man behöver slå. Men att man bestraffar det på något sätt och visar att det här är inte okej. Okay. Då kommer det att ge en signal till folk att det här är dåligt. Och det är, är inte okej okay att lämna ut information om försvaret och, och sånt, för det resulterar i att människor dör och, och massor av hemskheter. Men, men idag så är det som att de som styr oss, de jobbar inte längre för oss svenskar. Nej. Håller du med? Dig? Ja, absolut. Och jag tänker ju utifrån snut och spårar ja. så tänker jag när jag beskriver Berling. Mm. Varför fick han hålla på? Hur kan han få Fortsätta, för det var ju inte bara liksom över en helg eller en vecka han höll på. Det var, han höll på i många år. Vad, vad är, vem har tillåtit honom att fortsätta att spionera? Jag tror inte att, eller nu har jag läst lite om honom här, man, man visste ju inte om att han var det och man hade misstankar. Sen hade man kanske inte sådana rutiner som man borde haft. Om jag inte missminner mig så hämtade han under många år information från ett kassaskåp och så tog han hem och, och kopierade material och så vidare. Mm. Sånt skulle ju inte förekomma idag. Idag har man ju helt andra ja. säkerhetsrutiner. Men. Men, men det tog ett tag innan man fångade honom. Ja. Och Tore, före detta Säpo-chefen, jag tror han heter Tore Forsman eller någonting sånt. Han var ju med och haffade honom. Mm. Så jag tror inte att man medvetet lät honom fortsätta. Jag tror att det fanns kraft där. Du tror det. Ja, Absolut. Mm. Jag tror att det finns, och det bekräftar ju det som hände sen. Han blir ju dömd för sp spioneri. Och sen så under en eh, eh, permission, där Säpo skulle vakta honom, så smiter han ut bakvägen och försvinner bort. Eh, och um, Hur kommer det så att han kan, en sån allvarlig förbrytare då, i det här fallet, han är dömd för spioneri, hur kan, hur kan det vara så att eh, han tillåts smita från en, eh, från en permission. Och sen så, så Man hade nog inte samma eh, säkerhetsarrangemang då som nu. Just den flykten är jag väl insatt i. Mm. Eh, och eh, mycket annat också, bland annat att han gick med i Vänsterpartiet mm. på senare år. Vi mm. säger ju allt. Var han socialdemokrat? kanske? Nej, han var vänsterpartist. Okay. Han gick med i Vänsterpartiet. Innan det, det kan jag inte svara på Är faktiskt. Det? Jag vet att han kom från en ganska konservativ familj, yeah. vill jag mina, minnas. Mm. Eh, eh, men, eh, ja. ja. Men ser, ser man på spåren och hur han behandlades och det, det han blev dömd, han, han satt man inte så him, inne så himla länge heller, vad jag förstår? Jag kommer inte ihåg hur många år det var, men det var nog en hel del år mm. faktiskt. Det var nog en hel del år. Det var inte dömd för livstid? Jo, mm. det blev han absolut. Mm. Ja, vi kommer ju gå in på honom ja. lite mer sen. För att det, det är en lång historia och det är en spännande historia. Och, och varför ska man prata om det egentligen? Jag tror att man ska prata om det för att vi ska lära oss någonting utav det. Och vi behöver bestraffa och belöna det som är bra och det som är dåligt. Gör någon en god handling så ska vi belöna det. Då skickar vi ut signaler att det här är bra. Och gör någon dåliga saker då ska vi bestraffa det på något lämpligt sätt och visa att det här är inte okej. Okay. Då kan man inte göra som Sveriges Radio eller vilka det var, lyfta fram eh, ungdomsmusiker eh, eh, som hjältar som har på sitt register att de eh, håller på med, eh, är inblandade i gängbrottslighet och knark och så vidare. För att då ger man signaler till ungdomar att det här är okej okay att hålla på med sånt här. Som Greta som står tillsammans med en person som vad jag förstod nu eh, är inblandad i verksamhet som är långt ifrån verksamhet som en, en representativ person ska vara inblandad i. Mm, absolut. Bara att hon en AFA-tröja på? Jo, vid ett tillfälle också. Yeah. Jag vet inte vad de sa, men jag får för mig att de inte riktigt förstod symbolen, vilket jag ifrågasätter, för att det har ju hänt mycket med henne. Hon har varit i kretsar som verkligen... Det, det luktar extremism lång väg, skulle jag säga. Men det där, kan, det där kan vi bara spekulera om, det kan vi inte veta. Och det, det jag ser ju, som spår är sammanhang i detaljer hela tiden. Mm. Och jag ser att ofta så är det inte den här så ensamma gärningsmannen. Utan det finns en... en ja. Och då har vi den konspiratoriska brottsliga planeringen bakom. Och tittar man då på många av de här händelserna så finns det en planering. För annars så kan det inte genomföras. Och det måste också finnas mer människor för att hålla det dolt. För man, kan, man måste kunna styra de här utredande verksamheterna, som polisen till exempel. Och det som är gemensamt vad jag ser är de här grupperingarna som jobbar med att sätta etiketter på, på, på folk, skrämma människor. Och det är att de är gudsförnekande. All vänster, alltså eh, Vänsterextremism. extremismen, kommunismen, socialismen, det är gudsförnekande. Man, är, faktiskt ja, de, de, och är man gudsförnekande, då är man förnekande av moral och lag och av gud. Så det som är gemensamt för det hela, det är att man i subversivt accepterar. Eh, Ohederliga metoder. men För de, har, och de också förnekar gud. Så det är enkelt. Om vi ska påbörja en avrundning utav det här programmet så, så skulle jag vilja fråga dig om du skulle säga de viktigaste sakerna mm. för att lösa den här problematiken med att eh, våra motståndare håller på med subversiv verksamhet. Yeah. Det vill säga smutskastningskampanjer, tabubeläggningskampanjer, yeah. guilt association använder de. Och, och, ja, allt mellan himmel och jord. Saker som inte är hemma i ett ärligt och äkta och sant samhälle. Vad är, viktigaste, vad är den viktigaste medicinen för att stoppa verkan av de här metoderna och stoppa att det här kan existera i, i vårt samhälle? Vad tycker du är viktigt? Och Det finns redan implementerat i vårt samhälle och det kallas för offentlighetsprincip. Det vill säga allting ska av princip vara offentligt, alltså kunna granskas. För Våra förfäder, de vet att all smuts, all korruption, all brottslighet, all konspiration skapas i det dolda. Så genom att tvinga hela samhället att vara offentlig, alltså granskningsbar, så kan man avslöja brott. Brott kan bara finnas i det dolda. Så vi har redan inbyggt, men det är under attack. Offentlighetsprincipen är under attack. Tycker du då att en sak som Bildbergmöten ska vara tillåtet i ett demokratiskt samhälle, att makthavarna träffas på hemliga möten? Nej, absolut inte. Det är, det är direkt en fara. För... Frimureriet då? Sådana sällskap där höga befattningshavare Nej, träffas? Nej, absolut. Det ska vara förbjudet? Absolut. Mm. För har man en sådan ansvarsfull position att tjäna folket, man har fått makt av folket att, att vara kanske polischef eller politiker eller någon mm. annan hög myndighetsposition, då måste du också vårda det förtroende. För det har antingen byggt på förtroende, ur, ur det här gudomliga perspektivet som vi har byggt vårt samhälle. Det handlar om förtroende, relationer, kärlek för varandra. Några andra saker som för att vaccinera folk Lossa. från effekterna eller att gå på de här lögnmetoderna eller fula metoderna. Andra saker. Medvetande. Pratar. Medvetenhet Medvetenhet kommer av frågan. Det är det enkla och det är det mest kraftfulla. Ställa frågor. Våga ställa frågor. Och eh, undersöka vad innebär eh, de här orden till exempel ja. om att man blir eh, angripen och blir kallad för konspirationsteoretiker. du ska fråga, vad betyder det? Så bara det här programmet vi har egentligen då kan man ju säga leder till att de som lyssnar här får kunskap och blir då inte lika mottagliga för de här eh, fulmetoderna. Mm. Så, eh, offentlighetsprincipen, så mycket som möjligt ska vara öppet. Eh, och att medvetandegöra de här metoderna och de funkar. Är det någonting annat som, som kan hjälpa oss att bli fri från det här giftet, för det är ju ett gift som förgiftar samhället. Någonting som vi sällan pratar om, det är att tro. Tron förflyttar berg. I ett uh, gudsförnekande samhälle, som Sverige har blivit, där har vi också tappat vår superkraft som människa att tro. Vi tror på politiker, idag. vi tror på tidningar idag. Det har blivit våra nya gudar och det vi tror det skapar vi som en sanning i oss själva. När vi förstår vilken kraft det finns i min tro så kan du säga så här också, jag tror inte på det där. Jag tror inte på dig politiker, jag tror inte på dig tidning som skriver de här manipulativa artiklarna, jag tror inte på det. När vi säger ordet tro så manifesterar vi vår sanning och vår karaktär och styrka. vi behöver ser jag som människa träna vår tro. Vad tror jag på och vad tror jag inte på? Att stå upp för det. För där är en superkraft i att, att träna din karaktär och vara din goda förebild. Och ett samhälle bygger på människor. Jag, jag tänker så här att eh, jag är ju som sagt var inte kristen. Men just den här tron som människor hade förut på kristendomen Det var också ett skydd mot den här infiltrationen. Ja, ja, ja. Och Det kan man också se på människor idag. Människor som har tro, mm. behöver inte nödvändigtvis vara på, på Gud eller på Kristus, mm. utan har tro, har mål i livet, ja. tror på sin väg. Ja. De människorna de har en tendens i mycket större utsträckning att bli vinnare i livet. Mm. Eller som Napoleon Hill har sagt, en mycket känd och duktig författare som inte lever idag, tyvärr, han dog 1980. Men han, man blir inte en drivare då, yeah. eh, utan man blir en icke-drivare. Yeah. Det vill säga någon som tar ansvar för sitt liv. Det är mycket svårare att få en människa ur balans, som har, är på väg någonstans, än en person som på något sätt svävar omkring. Han kan olika yttre krafter få svänga både hit och dit. Han har liksom ingen riktning. Och tron gör att du får en riktning, oavsett om det är till Gud, eller om det är till någonting annat som, som du tror på. Och vad Bibeln pratar om, det mm. är att vi ska bli producenter, inte konsumenter. Vi ska skapa, mm. vi ska multiplicera vårt arbete och sprida Guds ord och vårt arbete. Vi ska bygga oss enskilt eh, till att bära vår egen försörjning för att kunna bygga ett förrådshus, för att kunna hjälpa andra att ge är absolut det starkaste budskapet från Gud. När jag bygger upp mig själv, jag kan försörja mig själv, jag kan hjälpa dig broder, jag kan hjälpa dig syster. Så att vi blir eh, producenter, vi producerar, vi skapar, vi create. Det är faktiskt eh, min tro som jag har idag. Det är att eh, mitt syfte med mitt liv, och, och jag tänker att det är alla andras syfte också. Det är att bli det bästa av sig själv som det bara är möjligt. För att om det finns en plan där uppe och någon gud eller vad det nu är, kanske inte är någon gud, så, så måste den planen vara att vi alla små individer som är här, det gäller även djur, ska utvecklas framåt och bli någonting större, någonting bättre. Så det är min plikt som människa att sträva efter att bli en bättre människa eh, i mitt liv. Att jag kan stanna upp på något sätt och den dagen när jag dör så har jag blivit så mycket, så bra, kommit så långt i min utveckling så att jag på något sätt då har bidragit till att skapa ett större, bättre helt. Det känner jag och det verkar ligga lite nära din syn också här, det tycker jag att det lyser igenom. Fast du Prata mycket om Gud, och så, ja. men det är samma sak. Känns det naturligtvis. Vi bygger det goda, vi bygger paradiset. Och Ju godare jag blir, ju bättre version jag blir av mig själv, ju godare jag blir, ju närmare Gud kommer jag. För god och Gud är samma ord. Så ju mer du manifesterar din godhet, ju närmare Gud kommer du, för du vill efterlikna Gud. Och då skapar vi ju faktiskt förbilder hos oss. Och då bygger vi ett samhälle som jag vill leva i. Ja, det där var vackra ord. Tack så otroligt mycket. Och jag hoppas ni lyssnare har haft behållning av det här. Nu, nu kom vi lite utanför ämnet, men det spelar absolut ingen roll. Därför att det är, vi vill ju få fram, eh, inte bara det här med de här verkliga konspirationerna som faktiskt finns, så finns det falska konspirationer också, självklart. ibland... Jag menar ibland så är vi människor ute och cyklar ordentligt. Men, men allt är inte osant, många är sanna. Men också vi har tittat lite på metoderna de använder. Lite, vi har kraftsat på ytan bara. Men också kommit in på existentiella frågor. Syftet med livet. Varför är vi här? Och hur viktigt det är att ha en riktning. Och ja, det känns på samma sätt som alltid när jag pratar med dig. Vi skulle kunna prata i hur lång tid som helst. Men vi måste bryta för nu har vi hållit på en hel timme. Det var trevligt. Så att, tack så mycket Conny. Tack, tack Tobbe. Tack till er lyssnare. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.